Da var vi på plass i dag. Design Kusman 3. Layout har undertiteln här. Och ja, vi ska väl främst titta på de här två teknikerna som vi kan använda för att skapa en övergripande layout på en webbplats. Flexbox och grid. Men innan dess så tänkte jag bara ta lite status. Som vanligt, vi rättar på. Fantastiskt härligt många inlämningar både på Kusman 1 och Kusman 2. Jag tror redan vi är över 100 på Kusman 1, vilket är fantastiskt bra. Och vi är även uppe i 70-80 stycken på Kusman 2. Så det är underbart att ni lämnar in. Fortsatt så. Även på Kusman 1 och alltså här. Jag har fått lite ytterligare frågor om treveckorsuppropet. Det är inte nu på fredag, men nästa fredag. Klockan 1. Då kollar jag om Kusman 1 är inlämnat. Sen 2 veckor senare så kollar jag om Kusman 2 är inlämnat. Bara så vi är alla överens. Imorgon så kör vi här på 430 och vi kör även på Discord på 430 ljudkanalen. Kom in, dela kod, prata om ni har bekymmer. Så ska vi väl försöka reda ut det. 10.30 till 12 och 13 till 16. Jag har träff med UHR som är universitets- och högskolerådet på morgonen. Så där får jag tyvärr vara 9.30 till 10.30. Men som ni vet, ska nog bli spännande det med. Hoppas att vi hinner med alla frågor ni får ta. Och Kenneth första 1,5 timmarna där. Bombardera honom med frågor. Så blir det nog säkert också jättebra. Quiz. Vi kan väl bara slänga ut så här en fråga. Hur känns det jämfört med redovisningstexten så här efter 2 veckor? Svara i chatten, svara här. Hoppas det känns bra. Kul variation, sägs det här i salen. Till er på online som inte hör. Vad bra, härligt. Och att vi inte alltid behöver göra samma. Så här har vi quizen för Kusman 2. Lite bättre resultat tror jag än på Kusman 1. Och det är väl bra. Vi jobbar oss uppåt. Härligt. I Kusman använder vi många olika verktyg. Ett av dessa verktyg är NPM, Node Package Manager. Ett verktyg som ni kommer ha med er resten av livet, höll jag på att säga. Men i alla fall i ert liv som webbprogrammerare. Varför vill vi använda en pakethanterare? Och i det här fallet så blir det ju att vi vill ladda ner och hålla koll på olika versioner av de paket som vi använder. Det blir väldigt viktigt, speciellt när vi är många som samarbetar om samma projekt, att vi har en sån här pakethanterare som faktiskt kan hantera att jag har installerat paket, sen installerar Kenneth ett paket, sen installerar Andreas ett paket. Och att vi alla då, när jag då laddar ner Andreas ändringar eller Kenneths ändringar, också får information om vilka paket då är som är installerat. Hade vi manuellt skulle hålla koll på det här, kan ni ju tänka er att Andreas då hade behövt skicka det post till mig. Säger jag, ja, men vi behöver även SAS 3.2.1 för att det här ska kunna fungera i den här ändringen jag har gjort. Och sen skicka Kenneth, och ja, ni förstår ju själv hur det här skulle ställa till. Och att varje gång man ändrar ett paket så blir det fel. Och det vill vi ju absolut inte. Vad innebär vertikal rytm? Och här ser vi att de absolut flesta har svarat ett enhetligt radavstånd och marginaler som skapar en rytm på sidan, vilket underlättar läsbarhet. Det är ju precis det som det är. Och ja. Jag hoppas att ni har förstått vinsten med det och även tycker att rent visuellt att det faktiskt bidrar med någonting till webbplatsen. Termen above default kommer från tiden där mycket design printades. Vad innebär termen då inom webbdesign?
Jo, här har vi ju att i princip alla har svarat att en del av vår webbplats som kan ses utan att vi scrollar webbplatsen. I många sammanhang är det det som gör att en användare stannar kvar. Så när ni designar en webbplats, se till att ni faktiskt lägger fokus där. Vad är, hur fångar jag användaren? Hur får jag användaren stanna kvar? Och se till även att titta på About the Fold här. Det blir ofta annorlunda än här. I och med vi här har ett portrait. Den ståendes design och här har vi liggandes. Så se till att man även har bra About the Fold där. Vad är då fördelen med att använda normalize.css? Och här har vi ju att det är skapa en enhetlig grundstil för olika webbplatser. Och de andra kanske är lite annat. Men vad ser vi? 74 respondenter. Så 74 inlämningar på Qsmen 2. Superbra. Fortsätt så. Ska vi se. Vad händer här? Jag ska backa helt enkelt. Så. Då tycker jag vi tar oss an det vi egentligen ska göra idag. Vi ska prata flex och vi ska prata grid. Och jag tänkte vi tar det i två omgångar. Och sen i slutet så tar vi att vi pratar lite grann rapporten. En metod för att kolla den. Det jag tänker och sen tänker jag att den sista delen får gå till att jag använder mig av några av de här teknikerna som jag pratade om för att köra den här del 3 som jag väl egentligen har utlovat om att vi ska göra min kurses sida från genomgången ännu snyggare och ännu bättre. Det får bli slutet då. Jag tänker att vi hoppar hit. Vi baserar det helt enkelt på vad som finns på webbplatsen. Och som jag tidigare pratade om så finns det ju på den här webbplatsen CSS Tricks väldigt bra guider för att jobba med både grid och med flexbox. Och jag tänkte egentligen att jag vet att det inte är en dokumentationssida det här, men samtidigt så tycker jag att i och med det gjort så bra och det följer faktiskt specifikationerna från då V3C så tycker jag att vi kan använda det och jag tycker att det vi gör det är att vi hoppar hit. Och så tänkte jag prata lite om skillnaden mellan föräldraelement och barnelement och hur vi med hjälp av då vår HTML kan påverka om hur mycket vi egentligen behöver skriva CSS i för barnelementen. För det är nog inte önskvärt i många sammanhang att vi skriver allt för mycket specifik kod för ett barnelement. Vi vill ofta hålla mycket av vår flexboxkod och vår gridkod till föräldraelementen. En sak som jag bara tänkte visa, så har jag pratat mycket om att det här är nya tekniker, det här är häftiga nya saker som vi jobbar med. Och som vi ser här så skapas det en rekommendation i oktober för 5 år sedan. Och det får vi väl ändå i internets historia på 33 år, ungefär någonstans där, betraktas som ganska nytt. När jag lärde mig att skriva kod för webben så fanns det här absolut inte och vissa av de här sakerna som vi håller på med den här kursen hade varit snutt på omöjliga eller hade i alla fall tagit 300-400 rader kod att göra. Nu kan man skriva det på 3 rader kod och allt bara fungerar. Det känns smått magiskt ibland när man jobbar med flexbox och det bara fördelas ut precis som man har förväntat sig. Eller med grid då. Så det här är verkligen något som... Ja, ibland så funderar man på om man skulle visa hur det ser ut när jag var. När jag lärde mig det här för att ni skulle se den hårda vägen först och sen kunde vi övergå till de här
flexagrid-modellerna, men det är nästan lite elakt. Det som man använde tidigare var i stor utsträckning float, och har man läst de här History of the Design Grid artiklarna så får man en historik på det här. Ofta innebar det att man hade en 3, 4, 5 olika nivåer av divar inuti varann för att man skulle kunna lösa det här med att man hade det i rader och i kolumner. Vilket blev väldigt, väldigt svårt och väldigt svårt att underhålla. Det här bidrar verkligen till att det hjälper till. Det som jag tycker är väldigt, väldigt viktigt när vi pratar om Flexbox, det är att ni ska inte kunna det här utantill. Men vissa begrepp måste ni kunna. Och det här med att vi har en förälder, en flexcontainer, förälderelement. Ofta så pratar vi ju mycket om det här med förälderelement och barnelement och vad det då egentligen är. Och i det här fallet så är allt det som är lila på skärmen här förälderelement, och allt det som är orange är då barnelementen, de enskilda då items eller flex items som vi pratar om här då. För att flex ska fungera så behöver vi både en container och vi behöver barnen. Därför så behöver vi ju på något sätt definiera att vi vill ha en container och sen har vi olika element. Alla barnelement kan vara precis vad som helst så länge det bara är ett element. Den ena elementet kan vara en rubrik, det andra kan vara en paragraf, det tredje kan vara en bild. Det spelar egentligen ingen roll så länge det är ett element. Och vi kan också, om vi vill, kan vi kapsla in olika barnelement i till exempel en div. Så vill vi bara att det är den här lilla boxen med massa innehåll inuti som ska påverkas av Flexbox som ett Flexbox item. Så kan vi också jobba med det. Så skriver vi en div och sen har vi en bild och en rubrik och en text och en länk och allt möjligt inuti. Så det är bara diven som påverkas Flexbox. Vi kan sedan i sin tur ha definierat Flexbox för då diven. Men det som är viktigt att komma ihåg är att har vi en div med massa barnelement inuti. Ja, diven ligger inne i en Flexbox-container. Så är det bara diven som påverkas. Och det är bara den som flyttas runt. Så det är bara de direkta barnen. I vanliga fall så har vi ju sett det med hjälp av en sån här pil. När vi skriver en selektor. Det är bara de barnen som ligger på nivå 1. I den här containern som påverkas då av Flexbox. Sen Flexbox. Vi kan bara påverka barnelementen åt en riktning. Vi kan inte samtidigt i en Flexbox-container ha både vertikalt och horisontellt. Det är bara åt en riktning. Vi kan sedan i sin tur ha en Flex-container runt som har det som order som column. Så uppifrån och ner. Vertikalt. Och sen kan vi ju i sin tur då ha ett element in i den. Där vi då ytterligare definierar att det här är Flexbox-containern. Och i den då har en row. Men det kräver då att vi har två definitioner av då den här display flex som vi har längst upp då. En för då som skapar kolumnen och en som skapar då raden. Det här är väldigt, väldigt viktigt att det är den stora skillnaden mellan flex då och grid. Att i grid där kan vi ju placera ut element både horisontellt och vertikalt. I det här fallet är det ju bara en av dem då. Så antingen vertikalt eller horisontellt. Sen har vi ju säkert redan sett om vi använder det här flex att ibland så blir de barnelementen för stora. Och den stora fördelen med flexbox, och det är väl kanske därför man har valt namnet då, är ju det här med att det är flexibelt. Det kan flexa, det kan vara dynamiskt, det kan ändra sig. Och vill man bara placera ut elementen precis efter varandra, det ena är 300 pixlar brett, det andra är 30% brett. Sen har vi ett som är 64M brett och sen har vi en som är 10% brett. Och det i sin tur då resulterar i att det ramlar utanför föräldercontainern. Då kan vi då välja att ha no wrap, wrap eller wrap reverse då.
det som då händer, det är ju då att har vi wrap, så fortsätter den ner på nästa rad. Alltså fortsätter den bara. Och det är väl kanske något av det här som man ser i såna här design som Pinterest eller Instagram, när man har den här stora övervyn av alla bilderna, att ja, men det spelar ingen roll om vi har 9 eller 1200 bilder på den här sidan, det är bara att fortsätta. Allt flödar på ett naturligt sätt då i det här flödet då. I den här guiden så ser vi att det alltid är markerat default. Så i det här fallet så är ju no wrap som är default. Och det kan vara väldigt bra att titta in på vad är egentligen då default. Om man förväntar sig att när man gör alla mina element ska placeras ut vertikalt, då behöver vi ange det. Och jag tycker som en regel så kan det faktiskt vara bra att ange direction of wrap oavsett om man väljer det som är default. Det gör ju att man kommunicerar en tydlig intention med att men här vill vi faktiskt att det ska vara rakt upp och ner. Sen är det väldigt viktigt att vi känner till de här två. Justify content och sen den nästa jag misstänker jag kommer att bli align items. Justify content är hur vi vill distribuera våra barnelement, flex items, enligt den axel som vi har satt för direction. Så har vi flex direction row, så kommer det vara horisontellt. Då om vi vill välja flex start så kommer allt lägga sig till vänster. Men det är distribuerat enligt den axel som vi har satt. Align items är precis tvärtom. Det är då enligt den andra axeln som vi då sätter. Hur vi vill aligna, linjera de här elementen. Så kom ihåg det här med att justify content längs den axeln som vi har satt i flex direction. Align items åt den andra axeln. Det kan vara väldigt, det är väldigt stor skillnad där. Sen kan vi ju även här då använda oss av vissa av de här sökarna som vi ändå känner igen från då, vi kan sätta ett gap och vi kan jobba med de här. Men det är ju fortfarande så att de här placeras ut enligt en axel. Det är ju inte så att vi placerar ut det här sista elementet här enligt en annan axel. Det här är ju i såna här sammanhang där vi har haft wrap på och de har då placerat ut så naturligt då i de här mönstren. Det är ju inte så vi har placerat ut det sista. Man kan göra väldigt, väldigt, väldigt mycket med bara de här properties för parents. Man kommer väldigt, väldigt långt, speciellt när man har skrivit sin HTML på ett vettigt sätt. Ni kommer i övningen få HTML som har skrivit på ett lite mindre bra sätt kanske. Och då kommer man ibland behöva de här properties for children. Det kan till exempel vara att nej, men jag vill inte ha den orden som har skrivit i HTML. För i vanliga fall så placerar den ju ut enligt den naturliga ordningen uppifrån och ner då, som vi har lagt elementen inuti vår föräldraelement. Men vill vi byta håll på två så kan vi sätta ett orderelement eller ett order siffra då på då elementen då. Sätter man samma order på två så är det den orden som gäller från HTML som då går in och överskrider. Så sätter vi order två på två element och den ena ligger efter den andra så hamnar den som ligger efter även efter här då. Sen om vi vill ha att element kan hoppa utanför det flödet som vi har sagt i align items, så kan vi även göra det. Så vill vi att ett av de här elementen ska hoppa utanför flödet. Så i det här fallet där vi har satt flex start på alla elementen så de lägger sig längst upp. Vi har då flex direction row i det här fallet. De lägger sig längst upp i containern
Men vi vill att ett element ska läggas längst ner. Då kan vi då använda det här align self, som då är egna elementets position då enligt den motsatta axeln i det här sammanhanget. Jag tycker att det börjar bli dags för en liten övning. Och ni ska... oj, jag blev väldigt stor här. Ni ska få jobba lite med det här med wireframes. Att tolka olika design. Och sen också jobba med flex. Så vi börjar med att uppdatera kursrepot. Om ni inte har gjort det senaste dagarna så kan ni skriva det på update. Och sen kan vi kopiera in de här nedanstående filerna. Så se till att det är webbkurs och design. Och sen hämtar vi från example slides, examples, 0.3 style och template. Och sen style låter vi bara vara. Och sen döper vi om template till då flex.html. Vi kommer sen i nästa. Döpa om den liksom lite så vi kan jobba med det här. Sen ska vi jobba lite på det här med att designa en liten wireframe. Nu är det en lite mer detaljerad wireframe än mina förfärliga ritningar. Men det är ändå ett bra sätt att jobba. Att ja, men vi ska ha till den här designen som vi har här. Jag skulle rekommendera att ni skapar en flex.css-fil. Som ni då lägger bara till som en extra rad i den här under eller efter style. Style.css då i ja, den fil som då i det här fallet blir flex.html. Lycka till, 13,5 minut kvar. Det borde gå tycker jag. Vi ser om jag också kan få till det här. Oj. Jag ska bara flytta lite grejer här så ska vi kunna vara där.
Och där var tiden ute. Som vi... Den. Här har vi den. Och det här är ju då wireframen, så det är en bild. Men här har vi ju alla boxarna i någorlunda rätt ordning, tror jag. Och vi kan väl titta lite på hur jag valde att göra det. Egentligen så är det som är viktigt här är ju att vi placerar ut dem på en rad. Vi vill ju att de ska ligga ner. Och sen vill vi ha den här justify content space between. Sen valde jag, alltså egentligen så kan man väl ta sig an det här på två sätt. Antingen så går man in i flex.html och ändrar i lådorna. Ja, men jag tycker inte det här ska vara rätt. Det var inte den ordning som vi fick veta. Gå in och flytta runt på dem. Och då hade man väl egentligen löst uppgiften. Jag valde istället att använda det här items-attributet order. Och satte då dem i den ordning som de då ska vara. Anledningen till att jag valde att köra 1, 11, 21, 31 och 41. Är om jag kommer så att säga nästa ordning, eller nästa övning. Då skulle jag vilja ha att den röda boxen ligger som nummer 4 istället. Hade jag då satt dem 1, 2, 3, 4, 5. Så hade jag behövt även ändra på några stycken till där. För att få till det på ett ordentligt sätt. Men i det här fallet kan jag ju då använda 35 eller 36. Eller vad man då hade velat använda för att lägga den i mitten. Och det här är väl något man ser ganska ofta. Att man faktiskt väljer att lägga lite... Alltså att order kan ju vara mellan minus oändligheten och plus oändligheten. I det här fallet. Så vi behöver inte hålla oss till 1, 2, 3, 4, 5. Och det här är väl något man ser i vissa sammanhang. Till exempel om man tittar i källkoden för dpweb.se. När vi har de här guiderna. Där vi vill ha olika artiklar i olika ordningar. Så varje grupp har 4 först. Eller en siffra först. Och sen använder vi. Så till exempel så har vi om vi har 5 olika kategorier så har vi 100, 200, 300, 400, 500 och sen har vi då de två sista siffrorna för att då kunna placera in dem i olika ordningar. Så det är något man ser ganska ofta tycker jag. Är det så att vi har 1, 2, 3, 4 här? Och jag helt plötsligt vill flytta den gröna boxen så den ligger tvåa. Hade vi haft 1, 2, 3, 4 så skulle jag sätta en tvåa här då. Och sen hade jag då behövt ändra den här till en trea, den här till en fyra och den här till en femma då. Istället för jag då i det här fallet då bara ändra på en plats så behöver jag ändra på 4 platser. Och det är väl det som är den stora fördelen med att använda värden som inte riktigt är på varandra följande. Så när vi gör en ändring så ändrar vi bara på ett ställe istället för på 4 ställen. Ja, det gör liksom 10 stycken emellan. Så ifall vi ska lägga någonting. Emellan så skulle jag kunna lägga det på. Ja. Så det är väl något man ser sådär, ibland i alla fall. Återigen, vi kommer tillbaka till det med att vi som programmerar är väldigt lata. Så istället för att ändra 4 ställen så behöver jag bara ändra ett ställe. Jag tänker att vi fortsätter lite med då nästa teknologi. Och där har vi ju då grid. Återigen så hamnar vi här på CSS Tricks. Och vi kan väl se om det också finns ett årtal här. Ja. 2017 igen då. Så återigen så är det ju Space Age Technology det här. Väldigt nya fina grejer. Och en del av det här är fortfarande sånt som inte är implementerat i alla webbläsare så olika attribut kanske inte riktigt är
på samma nivå i alla webbläsare. Ofta så kan man ju använda sig av den här can I use webbplatsen. Vi kan can I use.org kanske. Nej. Fick 404, spännande. Can I use? Ska vi se. Här. Can I use.com. Och då har vi då olika attribut. Så om vi till exempel tar Image Capture API, som då är någon form av vad man kan via webbläsaren få tillgång till webbkameran i en enhet och ta en bild. Och där kan man ju då se att ja, men det fungerar i Chrome och det fungerar i Edge, inte i Safari, inte i Firefox, men i Opera och så vidare. Och här kan man då ibland när man då söker på Grid. Och då få upp att det är olika för olika webbläsare för olika attribut. Det här är en väldigt bra ställe att kolla ibland. Om man vill implementera någon väldigt ny feature i HTML eller JavaScript. CSS. Att man då faktiskt har möjligheten för att kunna använda det i de allra flesta webbläsarna. Sen kan det ju vara skillnad om man jobbar för ett företag och det är bara företaget som ska använda det. Man vet att alla på företaget de använder sig av Chrome 110. Alla är uppdaterade. Ja, men då kan man använda i princip vad som helst. Men ska man nå ut till en större del av invånaren till exempel. Om man skulle designa 1177 kanske man ska lägga sig lite lägre på den här trappan. Veta att allt fungerar på alla sammanhang. Väldigt bra sida. Kan vara trevligt att titta in på den. Så, låt oss ta oss an då CSS Grid. Återigen, som det var med för Flex, då har vi parents och vi har även då properties for children. Grid items, grid container, vi känner igen orden. Ordförrådet är många sammanhang detsamma. Den stora skillnaden som vi sa innan, grid kan placera ut i två riktningar. Flexbox bara i en riktning. Så det kan vara väldigt viktigt när vi då använder oss eller väljer teknik. Vad är det egentligen jag behöver? Behöver jag bara placera ut i en? Ja, men använd Flexbox då. Behöver jag placera ut i två? Använd grid. Eller en kombination av Flexbox då. Som vi har sett i övningar så vi kan köra det med grid. Men sen kan vi även ha då ett inline grid. Vi har tidigare sett att vi har inline-element och vi har då block-element brukar man säga. Ett block-element är då ett som bryter en rad. Ett inline-element är något som ligger då inline i en rad. Ett inline-level grid i det här fallet, eller en inline-element skulle kunna vara en A-tagg. Så vi har en P som är ett block-element. Och sen har vi en A-tagg eller en span-tagg som en del av det här. Och då är A-taggen och span-taggen är båda två då sådana här inline-element. Den bryter inte till nästa rad. Det gör man när vi avslutar en P så bryter vi ut till nästa rad i sammanhanget. En A gör ju inte på det på samma sätt. Och vi kan tänka lite grann på samma sätt här. Grid hade brytit raden. Inline-grid hade inte brytit raden i det här sammanhanget då. Sen har vi ju sett att vi kan skapa sådana här template columns. Och det vill då säga att vi beskriver vilka kolumner vi har, storlekarna på dem då. Och vi kan även använda oss att vi har då namnen för de här olika kolumnerna och raderna då. Så ja, det kan vara väldigt trevligt att använda sig av då de här namnen som vi kan se här. First, line 2, line 3, last. Om man då
i ett senare tillfälle vill placera ut med hjälp av de här. Väljer man inte att placera ut med hjälp av de här så ska man inte ange dem, tycker jag. Då förvirrar det med att man har de här namnen. Då är det bättre att använda sig av att bara använda då de här olika. Vi kan även använda det som heter repeat notation. Så har vi tre likadana rader eller kolumner. Om vi vill ha tre kolumner efter varandra så kan vi använda oss av den här repeat som finns där. Kontroll plussa lite. Vilket då gör att det upprepas. Vilket väl känns ganska rimligt. Och det blir ju då precis som här nere. Att man skriver det tre gånger. Så bara man känner att man återupprepar sig. Då kanske det är dags att börja tänka att det här vill vi göra så med. Sen har vi möjligheten för att använda sig av det här FR. Som är en enhet som används tillsammans med grid. Då. FR är fraction, står det för FR. Så har vi, att vi skriver en fraction, en fraction, en fraction. Då delas den i tre lika stora bitar. Hade vi skrivit i två fraction, en fraction, en fraction. Då hade den delat sig i en som är två. Hälften av storleken. Och sen en, två kolumner då så är i det här fallet då 25% och 25% av den möjligheten som man kan ta upp. Det här kan vara väldigt, väldigt användbart om vi vill göra såna här enhetliga kolumner. Till exempel om vi vill återspegla någon tidning eller vi vill ha det som ett trevligt sätt att placera ut saker på. Ungefär det som jag inte lyckats med när vi i den här övningen som jag, eller genomgången som jag hade då i måndags, där borde jag istället för att använda mig av 30% mellanrum, gaps och auto, borde jag ha använt mig av då en fraction, en fraction, en fraction och sen sett gap, då gap inte räknas med. Och man kan ju även i den här då använda, om jag vill ha en som en fast bredd, i det här fallet 50 pixlar. Då räknas 50 pixlar bort från det som är det hela. Så har vi en container som är 1000 pixlar bred. Vi räknar bort de 50%, 950 kvar. Och då delar vi då 950 på 3 och det blir då en fraction. Väldigt smidigt att använda sig av. Sen kan vi även, och det är väl här det på något sätt kommer till sin fulla makt, eller vad man ska säga här. Att vi har då att vi vill ange olika namn för de här. Trevligt det här. Ska jag bara dra ner här, tror jag. Eller är det så vänlig att göra det, för jag ser ingenting överhuvudtaget. Det är den närmsta här. Det blev sol i Karlskrona idag med. Det var otroligt. Det var inte så det kändes i morse. Så kan man ge namn till de olika delarna då av vårt grid. Vilket kan vara användbart, speciellt om man använder sig av ett grid för att designa hela webbplatsen. Att man faktiskt har en sån här ett grid som ligger i grunden för allt för hela webbplatsen. Att container ligger precis innanför body. Om man då har hela webbplatsen i då ett sånt här grid så är det nog väldigt smidigt. Då man då kommer tillbaka till det här väldigt ofta, misstänker jag, att placera ut element i gridet. Då är det nog värt att lägga ner de här 15 sekunderna på att skapa ett sånt här grid template area som man kan beskriva vart man vill placera dem. Och det blir ju då till det här, i det här fallet då. Att de olika delarna av platsen blir på det här sättet då. Precis som vi har tittat på tidigare, som vi också såg i övningen, så kan vi använda oss av då grid column start, som då är vilket linje vi vill komma på, eller vilket namn, eller vilken
spänn. Och sen är det ju precis att vi då definierar det som start och end. Eller så kan vi använda oss av den här shorthand-varianten där vi faktiskt använder oss av ett sånt här streck istället. Och då har vi ju då startline, endline. På ett väldigt smidigt sätt. Eller så kan vi använda det här span som det heter. Att då vill vi då i det här fallet att vi har då startar den på linje 3. Om vi ser den här item C. Startar vi den på linje 1, 2, 3. Och sen vill vi att den ska spänna två kolumner. Vad det nu då innebär i det här sammanhanget. Och då går den helt enkelt över de här två linjerna. Och avslutas då innan den tredje. Och så anger vi då för grid row, third line och nummer 4. Så vi kan blanda det här helt vilt. Oavsett hur vi då har definierat de här linjerna i vårt grid. Eller hur vi har definierat de här kolumnerna i vårt grid. Vilket också kan vara ett trevligt sätt att vi vet. Ja, men de ska bara spänna två. Så är det bara. Speciellt om man har ett grid då som är enhetligt över hela sidan med jämnt fördelade kolumner. Man skulle ju till exempel kunna i ett sådant här sammanhang ha 12 kolumner som spänner en hel container. Och sen alltid veta att ja, men de kan jag placera ut precis där jag vill. Och sen kommer vi ihåg det här med gap som är då mellanrummet mellan kolumnerna. Det som väl egentligen blir då de här linjerna vi pratar om. Vilket då kan sätta det till ett värde. 2M till exempel som vi gjort tidigare så kan vi sätta det både horisontellt och vertikalt. Då. Om vi ska göra 2M, 2M så blir det 2 överallt. Sätter vi 1M, 2M så blir det den ena kontra den andra. Det borde vara vertikalt först, nu kan jag säga fel. Men det är avståndet på den ledden och sen det är avståndet på den ledden. Men det kan med brasklappen är så fel. Väldigt trevliga tekniker att använda. Hade jag skulle göra någon form av webbplats där man ska placera ut saker i ett grid, vilket man nästan alltid gör, så hade jag lagt en sån här container allra längst ut på en webbplats. Sen hade jag skapat någon form av antingen 6 kolumner brett kanske grid eller 12 kolumner brett som man faktiskt har möjligheten för att placera ut saker i gridet. Och sen hade väl radarna fått bli lite sådär automatiskt efterhand. Men att ha någon form av alignment på det sättet att man har de här många kolumnerna efter varandra var nog något som jag hade prioriterat ganska starkt om man skulle bygga någonting på riktigt. Ska vi se, nu har jag hoppat långt bort från dagens slides här. Vi ska ju göra en övning på det här också. För annars så är det ju bara jag som står och babblar. Och det vill vi ju... där vill vi inte vi skulle ha hit. Det är sällan att det ger någonting. Men vi kanske egentligen... Vad säger ni? Ska vi ta en paus först eller vill ni hoppa på jobbet och sen pausar vi lite som en del av jobbet? Blir det bra? Även på distans? Ja. En griduppgift. Vi kopierar vår fil flex.html och sen lägger vi den i grid.html. Vi tar en kopia, ändrar namn. Sen hittar vi den här grid wireframe. Och sen tipset är ju att vi då skapar en sån här grid.css-fil. Låt oss säga att vi har 15 minuter på oss då nästan. Då blir klockan 14.25. Låt oss säga ett halv. Då hinner ni också hämta en kopp kaffe nu. Eller om en kvart när ni är klara med uppgiften. Då går jag igenom resultatet. Och sen efteråt så tittar vi lite grann på hur man skulle kunna inhämta information om en webbplats använder sig av Flexbox eller Grid. Och sen tittar vi lite på hur vi kan påverka boxar i ett grid med lite annan design.
Åsa, då tror jag vi börjar närma oss någon form av avslutning. Jag hoppas att ni även han dricka ett glas vatten eller ta en kopp kaffe eller vad som behövs så här onsdag eftermiddag. Jag tänker att vi lite snabbt så tar vi en titt på hur jag löste den här uppgiften. Vi fick ju en grid wireframe där de här, kanske jag skulle ha sagt, men där de här streckade sakerna här är ju då det här grid när vi enablar det i Chrome eller Firefox eller vad som nu är vår webbläsare. Och ja, jag fick till någonting sånt här. Så. Det är väl ungefär där det ska vara. Vi slår ju på det här gridet med hjälp av den här knappen här. Vilket kan vara en fantastiskt trevligt verktyg att använda sig av. Jag tycker att det blir oerhört mycket enklare när man sitter och ska försöka hålla koll på vart man placerar ut saker. Sättet jag läste det på var att i då den här, ja, nu bytte jag inte ens ut till grid.html. Jag glömde den biten, men jag bytte i alla fall ut här. Så grid.css istället. Och skapade då för container display grid. Och sen har vi grid template columns. Då använder jag mig av att jag vet att storleken på boxarna är 7M. Och sen gissar man väl lite fram till att när vi tittar i den här så ser vi att den går nästan halvvägs, så då får det bli 3M och sen den resterande då 4M. Bara så vi hade det så. Så vi hade någon form av liksom indelning här. Och då blir det ju att våra kolumner är då först en hel box och sen en 3-box och sen en 10M-box och sen en 3M-box och en 7M-box och en som tar upp resten då av vad som fanns kvar. Och sen fick vi 3 rows, 7M, 3M, 4M. Och i och med att de här boxarna alltid har storleken 7M, de anpassar sig ju inte till gridet i det här sammanhanget, boxarna då. Men gridet får liksom på något sätt anpassa sig till boxarna, de flyter liksom utanför. Hade man inte satt en storlek på boxarna, men till exempel satt width och height 100%, då hade det ju anpassat sig till gridet, boxarna då. Och det är väl kanske något man vill ibland, när man inte vill att boxar ska flytta utanför. I det här fallet så är ju boxarna 7M stora på båda ledarna, så då hamnar de ju lite utanför. Men vi definierade ju som vi är vana vid, start och slutlinjen. I det här fallet, i och med att de var längst upp, så blir den ju 7M och 7M då, när vi sätter dem så. Sen kan man ju, när man bara vill att den ska starta och sen vara den storleken som den är, så kan vi ju sätta start och slut på samma. Så i det här fallet så blir ju greenbox som vi vill placera ut, som vi vill placera ut här, vill vi ju bara att den ska starta på linje 2 på båda hållen, och då kan vi bara sätta linje 2 där. För vi vet att den kommer oavsett vad ta upp 7M. Så då sätter vi i princip bara start. Linjerna hade vi ju då kunnat skriva git column start 2. Git grid row start 2 också. Nu använder vi den här shorthand för alla de andra, så kanske det är rimligt att vi använder shorthand hela vägen igenom den. Ja, och sen handlar det ju om att placera ut dem. Jag hoppas att sådana här övningar är väldigt bra för att lära sig de olika verktygen. Jag hoppas att det ger lite mer smak kanske för att börja använda det här för olika saker. Man kan ju även tänka sig att man kanske använder det här i JavaScript-kursen eller liknande, om man har någon form av spel eller liknande man vill göra där man ska hoppa runt i ett rytnät. Hade man kunnat använda grid eller flexbox eller liknande.
Så kan det väl tåla funderas på att de här sakerna kan korsbefruktas varann. Man använder design in i JavaScript och tvärtom. Det får man jättegärna. Jag tänkte att vi skulle ta en kort titt på det här med då rapporterna. Och jag tänkte egentligen att vi gör inte en hel analys, men jag tänkte bara att jag skulle visa ett sätt som man faktiskt skulle kunna ta sig an det här, att undersöka utbredandet av då Flexbox eller Grid. Och då öppnar vi väl upp de här, eller en av dem i alla fall, tänkte jag vi skulle göra. Vi kan väl ta den mest besökta Expressen. Och kolla lite, hur skulle vi kunna ta reda på om det finns någon form av Grid här eller Flexbox? Och jag tror egentligen den kanske lättaste sättet att ta sig an det här. Ja, jag vill gå vidare. För i många sammanhang så är det ju faktiskt från tidningar och tryckta medier att sånt här kommer ifrån. Att vi har kolumner och vi har rader som ju är de här, låt oss säga, kolumnerna, sättet som vi har placerat ut det traditionellt sett på en tidning då. Där vi faktiskt har det så här. Så det tyder ju på att det skulle kunna vara ett grid. Och vi ser ju redan här att ja, men vi har väl någon form av tre kolumner här. Att den här är dubbelt så bred som den här. Och sen finns det även en för annonser här ute i höger sida. Det borde vi ju ganska lätt kunna återskapa. Ja. Vi ser ju också att det är uppdelat då, kanske till och med i tre innan den här. Och vi ser ju att det återkommer också i bilden. Men låt oss precis som förra gången användas. Vi kanske ska ta en av de webbläsarna som alla kan använda sig av. Så låt oss hoppa in i Firefox och klistra in Expressen. Och sen hoppar vi till Inspektör. Och sen hoppar vi till nätverk. Så hoppar vi till CSS och så laddar vi om en gång till. Oj, har min CSS på. Spännande. Och så ser vi ju att det enda egentligen som de har här är den här filen. Så ska vi väl lyckas kunna hitta den någonstans. Så vi ser ju vad det är de har efterfrågat. Så vi tar den där och sen klistrar in den där. Och här ser vi då all CSS. Vi ser ju att förmodligen så har de använt sig någon form av CSS preprocesser för att få till det här så att det är ett stort stylesheet för allt de har skrivit. Vi ser även att de ju faktiskt använder sig av någon form av variabler i det här sammanhanget, och i det här fallet blir det ju de här inbyggda CSS-variablerna, vilket väl var lite roligt att titta på. Att de ju inte använder sig av till exempel sådana variabler som vi skulle kunna använda oss av när vi använder oss av SAS. Men i det här fallet så är det ju faktiskt de här variablerna som finns inbyggt i då CSS. Vilket var lite kul att upptäcka. Ibland kan det vara trevligt att gå på upptäckt i sådana här. Men låt oss söka då på Flex. Oj, jag kan inte stava. Flex. Och där ser vi ju. Ofta kan det vara smart att lägga till även det tecken man vet komma efter. Vi vill ju egentligen bara upptäcka de här Display Flex-marginalen. Och vi ser ju här att de använder sig av Flex. På ganska många ställen. Hur många fick jag upp? 10 matchande. Alltså 10 olika ställen så använder sig av då Display Flex. Vilket kan vara ett intressant sätt liksom att upptäcka vad är det egentligen som finns här. Vad är det för tekniker de använder? I och med vi såg att det var ett sånt här grid som vi väl skulle kunna använda sig av, så kunde man ju också tro att det skulle kunna finnas att man använder sig av då grid i det här sammanhanget. Men det verkar inte som att de då gör det i det här sammanhanget.
Och då får vi ju då på något sätt ta och beskriva den här metoden, att vi laddar webbplatsen, vi hittar det CSS som då finns för webbplatsen, det enda som laddas. Man skulle ju också kunna göra det genom att bara inspektera vad är det egentligen, eller visa källkod. Och ta fram dem då. Skript eller style-taggarna som, eller link-taggarna som länkas här då i headen. Hade ju också varit ett sätt att ta sig an på det. Ta sig an och kolla. Man får då beskriva att vi har gjort det på ett specifikt sätt, så det är lätt för mig att ta sig an det. Det ska vara replikerbart som vi har pratat om tidigare. Och när vi nästa vecka, när ni nästa vecka ska börja skriva dem, så kommer vi ju titta väldigt mycket på när vi rättar de här rapporterna. Om ni skriver en metod som är replikerbar, det är något av det jag på något sätt kommer säga till mina rättare och till mig själv, att ja, vi kollar hela tiden över metoden. Redovisa dem varje steg de har gjort i den här processen för att komma fram till de resultaten, så vi har möjlighet för att återupprepa den här studien i ett senare tillfälle. Lite till senare tillfälle. Så fokusera gärna lite extra på just metoden. Beskriva den steg för steg. Hur var det? Jag tänker att vi avslutar dagens föreläsning genom att snygga till det här lite grann. Jag har påbörjat med design, men jag tänker att vi kunde ta webbapp eller JS ramverk här och försöka få till någon form av bra design för dem allihopa. Vi kommer att gå in på lite av de sakerna som vi kommer att ta de kommande veckorna. Färg. Vi har valt en färg här uppe. Bilder som bakgrund. Och sen bland annat de här sakerna med transparens. Rörelse. Vi använder lite transparens här för att få den här genomskinligheten som kanske ger de här sista bitarna, att saker interagerar med varandra. När jag leder bilder så brukar jag gå till en webbplats som heter onsplash.com, tror jag kanske det kan vara. Söker vi bara på Onsplash. Jag tycker det är ett fantastiskt trevligt ställe att hitta väldigt trevliga bilder som i de allra flesta fallen är gratis. Och licensen även är så att man får använda den. Och nu skulle vi ju ha något med JavaScript, så vi kan väl söka på JavaScript, se vad som händer. Och vi får väl upp någon kod. Vi återgår ju till sidan då. Kolla, här behöver vi nog ha någon landscape i och med den är så bred. Så behöver vi hitta en bild som då är i landscape och på något sätt få vara själva bilden för JavaScript. Så vi, det här ser väl rimligt ut. Kan vi ta den? Det var lite starka färgen. Det brukar vara ett trevligt sätt att göra. Sen kollar vi vilken bildstorlek vi vill ha. I det här fallet så räcker det ju med medium. Kan vi ju då ladda ner den. Och vi kan då hämta in bilden. Och den får väl bara heta js.jpeg. Då tar vi den och ska vi se här. Copy kanske. Och då går vi då till min kurs. Och inte den. Så, portfolio, assets, MG. Ni kan ju fortfarande, i alla fall de som sitter på Windows med olika bekymmer med C-image och VSL, använda av den direkta länken om ni skulle vilja göra något sånt här liknande i den här Kusment 3-uppgiften med vårt grej där vi lägger lite bilder och färger och lite så. Använda er av direktlänken Assets Image.
kan ju vara ett trevligt sätt att göra det på. Sitter man på ett annat system så bör det ju fungera med den här image-länken. Men vi hoppar väl in i då koden. Jag tror jag har den till och med här. Och titta då på då courses på marknaden. Vi skulle då jobba med den här JS-ramverk. Bilden här ser vi att för den första så har jag använt mig av Bazual Assets Image, men vi bör ju, i och med att jag sitter på ett sånt här operativsystem, så borde det fungera då med image. Vi kan väl kolla. Bara så jag inte ser saker. Där hade vi ju även kunnat förminska den till den storleken som vi vet att boxen har, men nu har jag inte valt en alltför stor bild, så det var helt enkelt vara så här. Vi klistrar in den, skriver JS och så ser vi vad som händer när vi laddar om då i det här fallet. Och vi ser här så blir det ju Kaiko från första början. Så det var väl trevligt. Så har vi någonstans att utgå ifrån. Och jobbas framåt. Så låt oss titta hur vi har då jobbat med då den här bilden i för designdelen här då. Ja, för det första så har jag använt mig av nesting, som vi ser här. Sen vill vi kanske inte att bilden ska gå utanför ramen. Vi vill ju att den ska hålla sig inne. Och där kan vi ju använda oss av overflow hidden. Det kommer ju alltid bli så att sätter vi bredden på 100, vi vill ju aldrig ändra på aspect ratio, så blir bilden ju sjunken åt något sida. Så därför så kommer den på något sätt flyta utanför. Vi får ju försöka anpassa det så gott det går när vår aspect ratio för den här boxen är annorlunda än aspect ratio, det vill säga förhållandet mellan höjd och bredd på bilden är annorlunda. Så låt oss testa med de här två reglerna och se hur långt vi kommer bara på det. Vi går väl till JS-ramen. Och jag vill nu köra en. En Pemrun style här borta någonstans. Vi ska lira. Det gick ju så där, verkar som. Nej, nu verkar det rilla. Och då ser vi ju att det faktiskt, ja, men det blev väl ganska bra det här. Än så länge. Sen tänkte jag vi skulle prata lite om det här med position och hur vi skulle kunna använda oss av position i de här sammanhangen. För som vi ser här, när vi kollar på den här designrutan, så har jag ju för alla courseboxes satt att position ska vara relativ. Och vi vill kanske faktiskt också, i och med att vi nu börjar återupprepa oss lite här. Så har vi ju overflow hidden. Det har vi ju både på design och vi har den på JS-ramverk. Vi har att en box ska ha en image inuti sig och bredden ska vara 100. Så egentligen så kan vi ju ta det här. Så kan vi ju flytta upp det i CourseBox. Precis på samma sätt som vi ju har jobbat med tidigare. Att så länge det går så vill vi försöka undvika att återupprepa oss själva. Så har vi saker som passar på båda de här boxarna så vill vi ju lägga det kanske upp i CourseBox. Och då kan vi ju i det här fallet också för design ta bort de delarna. Så låt oss titta på hur det då kan se ut nu. Och som, oj, vi kanske ska hit bort. Så. Och vi ska ju då förhoppningsvis se att det är samma för design. Det händer ju ingenting. Så då den ändring vi gjorde fungerar ju fortfarande. Som jag pratade om när vi pratade om grid och att man behövde 1000 rader kod för att göra samma som vi gör med 4 rader kod i grid. Ungefär. Så använder man ju tidigare position och man använder då float och float right och float left och allt vad det hette.
Men vi kan fortfarande använda position-attributet till vissa saker. Och sätter vi position relative för en låda och sen använder ett element inuti, i det här fallet så blir det ju den här design-rubriken då, sätter den som absolut inuti den här lådan, så kan vi flytta H2 då, eller rubriken här då, relativt till den stora rutan utanför genom då att användas av position absolute. Annars om vi sätter position absolute på ett objekt så hamnar den i förhållande till hela rutans position då. Och då hade den i så fall hamnat någonstans uppe i höger hörn. Så hade vi inte position relative för boxen här, vi kan faktiskt testa det, så tar vi bort den. Position relative då för vår course box. Kompilera om och ladda om då sidan. Så ska vi gärna ha en rubrik som hamnade längst upp i vänster hörn. Det kanske vi inte vill. Vi vill ju att den ska placeras inuti boxen, men relativt då till boxen. Eller absolut i förhållande till den relativa box. Så då kan vi ju egentligen i många sammanhang ta allt det här och flytta upp hit. Vi vill ju ha en H2 även i då JS-ramverk. Det som vi väl kanske vill kunna påverka i de här sammanhangen är ju att bakgrundsfärgen kanske vi vill ändra, och sen kanske vi vill ändra vart vi placerar den. Så låt oss ta dem. Tre. Och flytta ner då i design. Och här har vi då en H2-klass. Där ser vi ju att vi då tar de generella attributen och lägger på CourseBox H2, så kommer det gälla för alla H2 som finns då i alla de här boxarna. Och sen det vi vill påverka, i det här fallet färgen och vart vi placerar den här H2an, lägger vi då enskilt i de olika boxarna. Ska vi se här. Så. Och då ska vi nog skapa en ny style sheet och sen hoppar vi då in i den här. Då ser vi ju att det blir samma, vilket väl känns fullt rimligt i och med att det var precis samma kod. Men jag tänker att det vi vill försöka nu är då att för den här JS-ramverk så vill vi flytta ner den i botten och sen vill vi ändra färgen på den. Och då istället för att använda topp så använder vi ju bottom, vilket väl känns rimligt. Och sen ska vi väl tänka i och med det JS-ramverk så kan vi väl gå till JavaScript. Ska vi se vad som händer om vi söker på JavaScript. JavaScript.com, till och med en hemsida som heter, vad bra. Och så finns det en fantastisk fin gul färg här som jag tänker vi kan ta. Vi inspekterar. Får väl kolla upp om det finns någon fin färg här. Jag kan väl ta den beräknade. Bakgrundsfärgen var svart. Spännande. Vi tar väl istället en sån här färgpicka, eller kollapicka. Och då kopierar vi då den färgen till clipboard. Installera en sån. Colorzilla heter den i Firefox. Sök på Colorpicker i webbläsaren. Det kan vara fantastiskt bra verktyg att ha inför nästa vecka. Så ta en sån. Jag tror jag har en 5-6 stycken här. Vad det verkar som. De fungerar inte riktigt på samma sätt allihopa. Jag gillar den Colorzilla i Firefox. Och då klistrar vi in den, men då ser vi ju direkt att det här blir ju knasigt. Den här vill vi ju ha en riktig färg eller en sån här RGB-värden på. Så då tar vi väl den och går till webbläsaren och så klistrar vi in den, så ser vi vad som händer. Fick vi upp den i Kolla Hexa och då borde vi kunna se att den ska ha 99, 86, 0 verkar det som. Och vi kan väl också bara gå ner till
Ja, det var procent då. Vi kan väl ta dem då. RGB. Egentligen så vill vi ju ha det i RGBA, men det löser vi i ett senare skede. Och sen skriver vi 0,7 och ett A på. Så får vi den. Ja, alfa-kanalen. Och det är då genom... Nej, opacity är icke-genomskinlighet då. Så är den på 1 så är den full icke-genomskinlig. lite tvärt om. Ja, är den på 0 så är den full genomskinlig. Så sätter vi den på 0 så blir den ju ingen färg. Sätter vi den på 1 så blir den ju färgen. Sätter vi den på 0,7 så är det någonstans där mitt emellan. Ja. Jag vet faktiskt inte om det finns, alltså det är ju det stora problemet med, upplever jag ibland med svenska och engelska, att det finns 60 000 engelska ord och 10 000 svenska. Jag vet faktiskt inte det svenska ord för opacity så här på rak arm. Vi kanske får gå till Google Translate och kolla. Och där fick vi då att vi fick ges ramverk då i botten. Hur genomskinligt vi får ut den här bakgrunden som vi vill ha. Och så kan man väl fortsätta leka. Nu hade det varit väldigt enkelt att fortsätta här. I och med att vi nu har lagt så pass mycket på någon form av generell nivå i det här sammanhanget. Så det hade varit att hitta tre bilder och tre färger. Och så hade vi väl egentligen varit klara. Men nu börjar klockan att rinna ut och vi ska hinna om Google Translate innan vi avslutar. Och sen ska vi hinna med en fråga här nere i... Ja, innan du la till där, då delade bilden på halva delen och det är givet använt halva, andra halvan. Ja. I vilket moment sköter bilden... Frågan är i vilket skede som bilden tog hela positionen. När vi sätter ett elements position till position absolut så hamnar den ur flödet. Så blir den ett element som bara flyter. Och då kan det ligga element bakom. Och den stora anledningen till att jag i det här fallet inte välja att använda en bakgrundsbild, men faktiskt använda en riktig bild som vi lägger in. För vi hade ju kunnat, på Coursebox hade vi ju kunnat skriva background image och sen länka in våra bilder. Men jag vill, och jag tycker det är en väldigt bra sak för tillgänglighetsperspektivet, att använda riktiga bilder. Och då behöver jag göra det här med att jag lägga bilden som bakgrund genom att lägga till den och sen say overflow hidden. Och sen lägger jag rubriken ovanpå. Det är för att jag kan lägga till allt taggen här. Och när vi i Qsmen 6 ska försöka titta på en webbläsare genom en sån här skärmläsare. Som finns inbyggt på alla operativsystem och alla mobila enheter och allt sånt här. Så kommer ni se att de här alt-taggarna är det som läsas upp när vi kommer till en bild. För då har man ju inte möjlighet för att se bilden. Och det är då där det är väldigt viktigt att ha med de här alt-taggarna i vår kod. Och vi kan inte lägga en alt-tagg på en background image. Så då får man inte den här upplevelsen av att det finns en bild där när vi har background image. Men tillbaka till frågan. Vad det var som gjorde att rubriken läggs ovanpå är att position absolute sätts. Då hamnar den utanför flödet. Men det som är viktigt då i det sammanhanget är ju att vi har position relative på föräldraelementet. Vilket då gör att vi kan positionera den absolut inom föräldraelementet. Men väldigt bra fråga. Google Translate opacity. Så se vad det är. Opacitet. Ogenomskinlighet. Genomskinlighet, ogenomskinlighet. Det var nog det jag hade valt. Yeah.
Så vi tar beslut idag, ogenomskinlighet. Har vi ett ogenomskinlighet så är den icke genomskinlig. Har vi noll så är den fullt genomskinlig. För, ja, nej, ni förstår själv. Nu är klockan 3. Och vi avslutar för idag. Och då ses vi imorgon 10:30. Kom gärna klockan 9 in i Discord och allt sånt här och ställ frågor till Kenneth i JavaScript eller JavaScript-kursen så kan vi lägga hela resten av dagen på design. Ha det gött!